En bil med fyra passagerare voltade nära Hagfors i Värmland. Det var vid 14-tiden idag som bilen av okänd anledning körde av vägen och landade på taket. En medtrafikant såg den här olyckan i backspegeln och vände om och larmade snabbt polisen. Där uppe uppger Eva Högfält som är polisens presstalesperson i Värmland. De fyra i bilen hade änglavakt och ska inte ha varit i behov av läkarvård.